Hej, välkomna till Zelda Skyward Sword HD i Forset. Så åkte vi upp till Skyloft igen och ja, vi köpte bland annat denna skölden oss, Sacred Shield. Sen åkte vi hit igen till Lanayru Sansi och letade efter Skippers skepp då i Shipyard som detta. Tyvärr hittade vi ingenting där utan ja, vi fick besegra någon boss och sen kom Skipper på att troligtvis så är skeppet här då i Pirate Stronghold. Så idag ska vi ja, ta oss in i Pirate Stronghold då och förhoppningsvis hitta skeppet. Det är väl planen i alla fall. Så jag tänker att vi utforskar väl det här. Jag tror jag vet vad man ska komma in, men ja, nej, jag tror inte det här utan det är typ nere här någonstans. Ja, dit kommer vi ju inte. Det ska vara här nere någonstans i alla fall, men så det här är ju en dungeon då. Pirate Stronghold. Oh. Lite choo-choos. Jag ogillar dem starkt. Och nu är de väldigt stora med. Jag funderar faktiskt på inte... Nej, vi skiter i de här, vi bara springer. Ja, här har vi ingången. Det är väl ingenting här uppe, eller? Nope, inte vad jag kan se. Då tar vi oss in. Så ska vi se om vi kan hitta något skepp. Det vore ju trevligt. Mhm. Då ska vi se. Så det här är alltså... Ja, nu ska vi se här. Master, please take a look. This device looks like it is meant to hold a time shift stone, but there is not one currently installed. There's a 95% chance that it is the same type of device as the ones we encountered in Lanayru mine. Signs indicate that time shift stones were used in this facility as a kind of power source. Mhm. Okej, en energikälla alltså. Ja. Dit kan vi inte gå in. Det var ju synd. Kan vi... Är det låst där va? Ja, då... Då går vi väl dit vi kan gå egentligen. Och det är ju åt det här hållet. Mhm, lite sand. En rupee. En röd rupee till och med, ja. Okej, så här är kartan. Ja. Vi följer väl bara vägen egentligen. Oh shit. Okej. Tjena. Oof. Den sved lite. Nu ska jag säga, men jag får ju stryk. Kom då. Okej, så man... Okej. Man kan inte använda skölden helt enkelt. Okej, så... Jag vet inte varför jag har så himla mycket problem med de här just nu, men... Jag brukar inte ha det faktiskt. Vi kommer typ dö nu. Kanske. Jag måste få in lite mer hits. Kom igen, så ja. Så man kör. Oh yeah. Så ja, kom igen nu. Kan ta hjärtat med. Han måste ju... Där ja. Så, nice, okej. Det gick väl... helt okej får vi väl ändå säga. Vi dog ju inte i alla fall. Mhm, har vi en sån här. Vi borde kunna kasta en bomb på den. Så. Ja. Inte svårare än så. Då ska vi se om vi kommer över på andra sidan här nu. Det gör vi precis faktiskt. Vi tappar hjärtat här men... Vi kanske till och med kan ta den förresten. Ja, det kunde vi. Ja, ja, vi fortsätter. Jag ser inget skepp än men... det kommer säkert. Får vi hoppas på. Här har vi någonting. Master, please take a look. This object is called a timeshift orb. I conjecture that, unlike the timeshift stones we've seen, this device was designed to be carried around and installed in different locations. Just det. Så vi kanske kan ta upp den då, ja. Ah, oh, det här är ju coolt ju. Så den, om vi går med den här liksom så... ja, så vi, det, ja, men det är ju en timeshift stone som man tar med sig liksom. Okej, så man kan inte gå tillbaks dit. Då går vi hitåt. Ah, då försvinner de ju. Det är ju smart ändå. Ja, jo, men det här är rätt coolt. Det här minns jag ju, alltså alla de här grejerna minns jag rätt bra nu faktiskt. Oh shit. Okej, frågan är om det är bättre att lämna den där kanske?
tror faktiskt inte det. Vi kan ta lite hjärtan först dock. Det skadar väl inte. Men ja, som sagt, jag har ju sagt det tidigare, men nu var det inte så jättelänge sedan jag körde just den här delen av spelet, så det är ju, det är nice antar jag. Förhoppningsvis kommer jag inte fastna så mycket nu. Okej, okay. De här är inte roliga alltså. Ja, men bro. Där ja. Okej. Aj. Så ja. Där fick de. Jag antar vi bara kan ta med denna. Så ja. Ja. Easy peasy. Oh shit. Nu ska jag sova. Och så och så. Som sagt, easy peasy. Ah, här ser jag en grej. Här får vi inte ta med den, för då kommer det komma lasra här, tror jag. Men vad finns det i kistan egentligen? Är det en kompass eller någonting? Ja, det är en silver rupee. Ja. Det var ju bra att vi åkte till Skyloft i Skyloft då i förra avsnittet. För annars hade vi ju... Ja, ni ser det här, lasrarna. Annars hade vi ju liksom haft fullt med rupees nu med. Så det var ju... Det var en av anledningarna till att vi stack dit egentligen. Men okej, okay, vad... Okej, okay, så... Vi måste placera denna på ett bra ställe. Kanske här? Det känns som ett ganska bra ställe. Tror jag. Ja, precis. För då kommer vi kunna... Oh, vänta, vad är det där? Är det en ancient flower? Ja, jag tror det. De är ganska rare om jag inte helt fel. Så de får vi se till att ta när vi liksom kan. Tror jag. Men jag tror man ska upp hit nu då. Och sen borde väl bara vara att hoppa här liksom. Nu vet jag inte riktigt vad som kommer hända när vi... vad tänkte jag säga? När vi kommer hit. Nu behöver vi den igen. Oh, vänta, kan man... Om man kan göra det här så är det väldigt coolt. Det kunde man inte. Jaha, då... Då behöver vi någonting. Frågan är vad? Vad är det vi behöver här? Vi måste ju få upp den hit. Vi har inget... Kan vi... Vänta, kan man ta den med den? Det vore också väldigt coolt. Nej, det kan vi inte. Oh. Jag är ju ganska dum, kommer jag på nu. Vi kan ju bara ta med den och en till flower. Det kanske finns fler sådana blommor här, eller? Kanske inte. Men det är väldigt lätt egentligen här. Det handlar ju bara om att ta med sig orben. För om vi liksom hoppar med orben, då borde det ju... Ja, precis. De dyker upp liksom. Så det är ju... Ganska coolt, får man väl ändå säga. Okej. Så kanske. Ja, ungefär. Här har vi något galler. Jag tror vi måste lämna den här kanske. Så får vi väl gå förbi här då. Okej, okej. Just det. Ja. Ja, men det är inget jättesvårt tempel här kanske. Jag tror inte ens det är ett tempel egentligen. Jag tror det är mer typ en mini-dungeon. Lite som Ice Cavern till exempel i Ocarina of Time eller så. Oh shit. Här har vi lite fiender. Nu ska vi se. Kom hit då. Vill den äta den? Okej. Okay. Intressant. Jag vet inte vad den hade gjort med den egentligen, men ja. Åh, ja. Oh, okej. Okay. Så här måste man göra så, tror jag. Ja. Det är ju lite gott. Nu ska vi se. Vad har vi här då? Oh. En evil crystal. Okej. Okay. Hur är det nu? Har vi fått alla... Nej, vi saknar en grej och det är... Starry Firefly. Vet inte vad det är riktigt, men... vi har ändå väldigt mycket items här, alltså. Det är klart vi skulle behöva lite mer... Typ monsterhorn och sånt för att kunna uppgradera lite grejer, men... Ja, vi kommer ju få såna grejer. Och just det, monsterhorn, de fick man väl med whippen, va? Tror jag. Från Bokoblins. Så det får vi försöka en gång. Ja, så... Här har vi... Oj, fel håll. Så, ja. Nu ska vi se då. Finns det något mer här eller är det bara... Här är någonting. Jag vet inte varför det finns dock, men... Aj, okej. Okay. Så. Ja, det här förstår jag inte riktigt. Vad det där fyller för funktion? Nej, jag vet inte. Vi får... Och här var en till grej. Vänta, kan man... Jo, man måste ju kunna gå förbi. Väldigt skumt alltså. Oh shit!
Okej. Ja. Mhm. Så kanske. Oj. Kan jag så? Och så. Så. Och så. Boom. Easy peasy. Link är ju en klippa alltså. Ska vi prova varannan nu då? Kommer det funka? Oh. Nej, det går bara på vanliga bokoblins kanske. Aj. Så ja. Det måste nog vara liksom... Ja, för det där är ju en speciell bokoblin. Ah, vi fick den. Bra. Nu ska vi se då... Vad händer här framme? En till sån. Okej. Trevligt. Och kan den dö också? Och så tar vi med orben. Mm-hmm, en till sån här. Oj. Aj. Intressant. Så gör vi då, och så gör vi så. Oj. Han var dum. Kom igen då. Ja, men jag slog ju. Ja, men kom igen nu. Ja, men nu är jag ju bara dum. Kom igen. Ja, men jag... Jag gissar ju i princip, och jag gissar fel varje gång. Det är kul. Nu ska vi se, vad händer här? Oh, en till bokoblin. Så ja. Men... Det är ju galla här fortfarande. Det är ju inte så bra. Aj, jag försökte slå, men ibland villes inte. Är en till bokoblin här, eller? Jep. Kom igen då. Aj. Nej, men. Alltså, jag tror han läser mina inputs eller något. För han kan ju inte läsa mina tankar egentligen. Det måste ju vara att spelet vill att han ska... Ja, där dog den, eller? Nej, den dyker upp igen. Wow, okej. Okay. Okej, så här måste vi göra så, typ. Okej. Mhm. Det är ju bra. Oh! Vi måste lägga någonting där. Okej. Nu förstår jag. Det var lättare än vad man kunde tro, kanske. Är det rätt det här, eller? Mm. Ja, det funkar. Det funkar. Nu borde det vara lätt då, tycker jag. Vi borde bara kunna ta den och springa dit. Ja. Sådär. Nu ska vi se då, vad har vi här? Vi har lite... där har vi ett rum. Där har vi en kista. Vart vill vi gå egentligen? Jag vet inte riktigt. Vi... Ja, vi... Vi prövar... att ta denna först, tänker jag. Oj. Ja, okej, så... Vi måste ha med orben in hit då, alltså. Det är det som är själva pusslet, antar jag. Har vi något bra här? Vi har lite rupees. Inte så mycket mer. Vi öppnar kistan. Kom igen då. Ge mig något bra. Ooh, monster horn. Det var det vi ville ha faktiskt, så det var ju det var ju bra. Vi ska se, vi gör så där i alla fall. Skulle behöva lite hjärtan alltså. Bomber får väl också funka då. Men kom igen. Hjärta. Nice. Jag tror dock vi måste ta med orben in till andra rummet. Om jag inte är helt fel. Vi ska se. Åh, fairy. Har vi någon... Yes, då har vi. Kom igen. Där ja. Då behöver vi inte vara så oroliga om vi skulle dö. Det är ju nice. Okej, vi gör så här då. Oh. Aj. De här är inte jätteroliga. Aj, aj, aj. Okej, kom igen nu då. Hur får man den där att sluta? Kan man få den att sluta? Jag tror faktiskt inte det. Kanske med skölden. Oh. Kom igen. Läskigt. Ja, vi lever i alla fall. Men borde inte räcka att bara ställa den... Ja, precis. Den försvinner ju där ju. Så då. Ah, vi måste även ha den, ja. Men det borde ju gå att lösa. Så typ. Det här borde funka, tycker jag. Vi får se om det faktiskt gör det, eller om... det funkar ju. Kanon! Men vad hjälper det? Ja, just det. Nu kan vi ta med den in hit. Då gör vi det. Så, och... vad är det här nu då? Oh shit, det är sån nu. Ja, det är väl bara att försöka. Kom igen nu.
Vet du hur gör man det här? Det var någonting med bomber, eller? Här för mig. Kom igen, öppna munnen. Okej, nej, det var inte med bomber. Nu vet du det. Ja, nu får vi inte dö igen då. Helt enkelt. Men hur gjorde man det här? Just det. Så här var det. De dog. Jag tror dock vi måste döda dem, så sök igen. Så kanske? Japp. Yep. Och nu skulle man slå då, eller? Okej. Ja, men då så, då är det easy. Då gör vi likadant på dig. Så, och... Nej! Vad dåligt. Kom igen. Där ja. Så. Easy peasy. Då ska vi se, nu är vi nog framme faktiskt vid det rummet som vi vill gå till, så vi går in. Och så placerar vi den här orben här då. Då är frågan vad som händer. Okej, så den öppnas upp. Själva käken då, eller huvudet antar jag. Munnen. Men okej, så jag antar att det är dit vi ska in då, kanske. Frågan är vad som finns där borta. Reportmaster, the power of the timeshift orb appears to have caused a change in this structure. I recommend going outside to further access this, the situation. Okej, men här då? Någonting måste ju finnas här, tänker jag. Hello, det är ju en väg ut. Okej. Då förstår jag. Men jag ser inget här. I have information to report, master. Please take a look. Vadå? There's a 60% probability that these masts and these sails are from the ship that protects Nehru's flame. You can now set your dowsing ability to search for the ship that holds Nehru's flame. Okej. Det är bra. Men... Var är den då? Ditåt. Okej. Men, så ska vi börja på det idag kanske? Jag vet inte. Det är ju ett rätt långt dungeon tror jag, så jag vet inte om jag är så sugen på att börja med det idag så direkt. Det vi hade kunnat göra det är ju att sticka tillbaka upp till Skyloft och göra lite grejer där uppe antar jag. Det hade vi kunnat göra, vad säger du? So my ship wasn't here either. Vroom. Zert. Wheat. You found a clue? You know the place? Some kind of thing called dowsing. Vroom. That's amazing. Whoop. This time we'll definitely find my ship. Vroom. What? Ready to set sail. Whoop. Nej. I see. Whoop. Jag tycker faktiskt vi gör så. Vi använder våran amiibo. Den här... Ja, Zelda Skyloft. Eller vad säger jag? Vad heter den? Loftwing. Loftwing, amiibon. Och så åker vi upp till skyn då. För den gör ju att man kommer tillbaks på samma ställe. Det är ju rätt smidigt. Dock är det ganska drygt av Nintendo att låsa det bakom en amiibo. Men ja, så är det. Så är det. Vi ska se, har vi några... Ja, vi har ju massvis med grejer här. Vi börjar väl med de här, tänker jag. Är det två där? Ja, det är två till och med. Inte dåligt. Ja, vi börjar så. Så får vi se vad som finns i de här kistorna. Det är säkert något trevligt, tänker jag. Här skulle det bara finnas en, men... Ja, bara och bara. Det är väl helt okej, tänker jag. Vi droppar ner här. Det gick inte så bra. Vi prövar igen. Vi måste landa lite mer i mitten, tror jag. Vi ska se, vad har vi den där? Typ, oj! Samma misstag igen. Det är ju inte så bra. Kom igen nu, Link. Vi är ju inte noobs.
Vad är vi? Är vi här eller? Nu är vi här. Hoppas jag. Ja, nu... Det finns ingen chans att vi missar. Kom igen. Där ja. Oh shit, han fick lite ont. Men det får han ta, det får han ta. Nu ska vi se. Oh! En piece of heart. Okej. Okay. Ja, nu fick vi till och med ett nytt hjärta. Här har vi en sån, men... Ja, okej. Okay. Det är ju om man... Om man kommer hit antar jag. Oh shit, där trillar man ner. Okej. Okay. Ah, ja. Hur gör man? Så. Nu åker vi väl till de andra då. Och det borde väl vara... Vart är det? Ja, det är åt andra hållet helt. Okej. Okay. Här borta. Där ja. Det är ju rätt långt. Så vi kör lite timelapse. Okej, så vi börjar närma oss nu. Jag antar man bara kan droppa ner här, eller? Så. Vi är väl på rätt ställe. Ser ut som det, va? Men hur ska det finnas två här då? Jag ser ju bara en egentligen. Och den är ju där. Kan det vara något under? Ja, det kan det faktiskt. Okej, vi prövar att ta den först. Hang down. Och så klättrar vi ner. Vänta, var det tre stycken på den här ön då? För det var ju en som jag redan hade tagit med. Inte dåligt alltså. Inte dåligt. Nu ska vi se då vad vi har här. Vi har en life medal. Okej. Okay. Huh. Det är ju basically en... Ja, just det. Min pouch är full. Ja. Det är basically en till heart container kan man ju säga. Så det är lite coolt. Gött. Då gör vi så att vi söker ta oss dit med. Det borde inte vara jättesvårt. Vi har ju claw shots. Sådär. Frågan är om vi inte kan ta en goddess chest även i Skyloft förresten. Jag tror faktiskt det. You got the potion medal. Carry this with you to prolong the effects of a potion. If you've got this, remember to pack lots of potions. Your pouch is full, yep. Jag behöver faktiskt köpa den där grejen. Men vi ska se, vi drar till Skyloft nu då. Vi behöver knappt sätta någonting här på. Hur gör vi nu då? Ja, just det. Ja. Så gör vi. Men vad tänkte jag säga? Ja, vi skulle verkligen behöva köpa den här pouch-uppgraderingen. Men det är som det. Vi har ju rätt många ändå. Det är bara en kvar egentligen. Men ja, frågan är, ska vi pröva det här minigamet? Jag vet inte. Jag tror inte man kan få något på det egentligen, eller? Jo, det kanske man kan förresten. Men vi väntar lite med det, för ja, det finns fler minigames som vi inte har gjort än, liksom, så vi sparar det till lite senare. Men yes, vi sticker till Skyloft. Jag tror det här borde gå ganska snabbt faktiskt. Så jag tycker inte att vi ska behöva köra timelapse nu, för kolla vad som händer nu. Nu åker vi in i superportalen. Woo! Okej, det tar ganska lång tid. Men vi har en till här, så det går ju snabbt ändå, tror jag. Ja, kom igen nu då. Woo! Ja, nu är vi ju framme. Då är vi så. Då ska vi se. Var har vi de här goddess chesten då? Vi har ju... Okej, så vi har en där och en där. Vi börjar med den som är här borta, för jag tror... Jag vet, vi ska ta den faktiskt. Jag tror den är innanför huset här, va? Ja, just det, där är den. Så som ni ser så är det vatten. Och vi har ju liksom inte kunnat dyka innan. Men nu kan vi faktiskt göra det. Så vi bara simmar ner här egentligen. Det är ju väldigt lätt egentligen bara, om man bara har den här Water Dragons scale då. Så ja, det är ju faktiskt väldigt lätt. Men då öppnar vi kistan. Ja, det var två kistor ju. Då har vi den första. Vi har ju en till piece of heart. Trevligt. Sen har vi en till kista. Som en vanlig kista då alltså. Och där har vi 100 rupees. Stabilt. Kan man någonting med den här? Nej, kan man inte. Då dyker vi tillbaks. Då ska vi se. Det finns inte några side quests eller? Jag vet faktiskt inte. Kan det göra, men jag vet faktiskt inte riktigt var vi skulle hitta det. Eller jo, det vet jag visst förresten. Jag vet en sidequest som vi kan göra. Men vi får se. Men okej, okay, så nästa bör ju vara ditåt, ja precis.
Så vi sticker hitåt. För det är väl ingen sidequest här? Jo, det är en sidequest här faktiskt. Tjena, vad heter han? Fledge. Hey Link, any closer to finding Zelda? Don't go around telling anyone, but lately I've been working out at night so that I can get strong like you. No. Please don't come to my room at night when I'm training. I'd be so embarrassed. Okej, Fledge. Okej, okay. Jag ser. Han vill bulka upp lite, antar jag. Men ja, vi kan väl kolla det lite sen. Vi börjar med att ta den här grejen som är här borta. Hur tar vi den? Jag vet inte riktigt. Ska vi göra så kanske? Ja, det funkar. Det var lättare än vad jag trodde faktiskt. Okej, okay, vad har vi här då? En till Silver Ruby. Vi blir ju snart rika igen ju. Det är ju kanon. Yikes. Alltså, det är så svårt att kontrollera när man dyker och när man typ, alltså bara faller framåt. Det är väldigt svårt. Vad gör jag? Jag är ju helt ute och cyklar. Kom igen nu kör vi. Okej, så nu vill vi egentligen komma till Knights Academy. För vi vill ju göra den här Fledge sidequesten, så vi droppar ner här. Kommer det funka? Det gjorde det faktiskt. Det finns ju ett visst antal liksom ställen där man kan droppa ner och ja, det här var väl ett av de ställena då, så det var ju kanon. Då ska vi se, nu vill vi att det ska bli natt då. Och det kan vi egentligen göra vad som helst. Inte Zeldas rum dock. Instructor Horwell, kan vi sova här? Jag vet inte. Det kan vi säkert. Här är han ju. Ja, vi sover. Då ska vi se. Knight. Det är ändå Knights Academy. Nej, den var dålig. Nu ska vi se då. Då sover vi lite grann. Nu, okej, han är fortfarande vaken. Stabilt. Vi sticker ut. För vi vill snacka med Fledge. Då ska vi se vad han finns egentligen. Jag vet inte riktigt. Vänta lite nu. Karan, vem är det? Är det vem jag tror att det är? Nej, var det inte. Jag vet att det ska finnas någon som typ gör grejer på natten här, men jag vet inte vad han heter riktigt. Vi får väl gå ner och kolla lite. Link, här, där händer inte så mycket. Fledge. Tjena, tjena. Ja, här är han. 5, 6, 7. Phew, let me catch my breath. Hey, Link. Oh, what am I doing? I'm training. I can't even lift a single barrel. Pathetic, I know. That's why I want to get stronger. I'm a bit embarrassed about it, though, so I do it at night when no one's around to laugh at me. But it's not going so well. I'm just too tired. I was actually about ready to throw in the towel. Ah, if only there was a potion that would give me stamina. Then I could drink that and maybe find that last little bit of strength I need. Fat chance, right? I suppose I'll have to just put my nose to the grindstone. Yep, just buckle down my bootstraps and all that, right? Anyway, I'll just keep working on this for as long as I can. All on my own, I guess. Ja, du får kämpa på. Nej, men han ville ha en potion, sa han, för att han var lite trött. Det finns ju sådana potions, så vi får väl kolla lite på det. Kan det vara här jag tänker på? Jajamän, jag tänker på den här snubben. Han har också någon quest, tror jag. Oh, it's you, Link. What do you want with me? Huh? What I'm doing? Bugs. I'm looking at bugs. Okay. Yep. Bugs are amazing. Even more amazing than Gruus in a lot of ways. Oh, wait. I'm not saying Gruus isn't as amazing as a bug. Look, I just really like bugs. I want to collect all kinds of bugs. Sometimes I even dream about having like an entire island full of bugs. How about this? Link, here's the plan. If you find a bug, come sell it to me. When it comes to bugs, rupees are no object.
Sure. Wahaha! Now all my bug collecting ambitions will finally be realized. So if you ever want to sell any bugs, just bring them to me. I usually hang out here at night. I won't just buy any bug though. What I buy on any given day just depends on the mood I'm in. Oh, one more thing. One other thing. This might bug you a little bit, but I only want to do these deals at night. I have a reputation to protect, you know. Got it, Link. I don't mean to be a pest, but I'm counting on you. I can't stop thinking about bugs. So let's get to it. Want to sell me something? Let's see. Tonight I feel like buying Deku Hornet, Sen Cicada and Elden Roller. Alltså jag vet inte riktigt. Vill man sälja dem? Well, that's too bad. I guess I'll be seeing you. vad rolig han är. Nej, men jag vet inte. För vissa sådana här bugs vill man ju använda för upgrades. Så jag tror faktiskt inte vi ska sälja de grejerna än, i alla fall. Men är vi klara nu med natten, eller? Jag vet faktiskt inte. Jag tror vi är klara, faktiskt. Vi tar och sover igen. Sen fanns det ju även en... Ja, just det, ja. Nu kanske det blir ett rätt långt avsnitt här. Men det får vi tåla nu. Det fanns ju en till Goddess Chest med. Fast vi kanske inte ska ta den nu då. Nu när jag tänker efter. Men vi ska hjälpa Fledge i alla fall. Det måste vi göra. Så vi sticker väl ut. Vad gör man det? Här borta, va? Här någonstans. Och så får vi väl köpa en stamina potion då. Det borde ju faktiskt räcka. Och den hittar vi ju i Bazaar, så vi sticker dit. För vi har väl inte råd med någonting hos Beedle nu, va? Jag tror faktiskt inte det. Jag tror vi får vänta lite mer på det. Men en stamina potion borde vi ha råd med i alla fall, det tycker jag. Och den hittar vi ju här någonstans, eller? Är det här, eller? Nej, det är det inte. Har de flyttat eller? Här är de, okej. Vänta, du har någonting att säga eller? Boy, have I got the new potion for you. I call it the air potion. One delicious gulp of this elixir and you'll find that while you are underwater, your oxygen gauge will drop much more slowly. You'll be like a little fish, young man. And the price is more than generous, if I do say so myself. If you're interested in the bottle, young man, just examine the blue cauldron, and I'll come running. Okej, så air potion. Intressant. Jag trodde att det var en kombinerad variant av stamina och red potion, men så var det tydligen inte. Det är nog i Ocarina of Time som det är så. Vad du säger då? Welcome! Sorry, I shouldn't be sighing in front of a customer. You see, recently I haven't been able to sleep at night. Ah, sorry. I also shouldn't be complaining in front of a customer again. Ah, hello. Welcome to my humble little side business over here. I infuse the potions my wife sells with new ingredients to increase their power. It's nothing really, just something I like to do. Well, do you have any potions you would like me to infuse? Jag tror inte det, men vi kan väl kolla om vi har någonting. Nah, vi skiter i det. Men han sa ju någonting om natten. Jag vet inte riktigt varför, men det kanske finns någon quest som är kopplad till det. Om man skulle gå till deras hus på natten typ, jag vet inte. Det är möjligt. Thank you, sweetie, bla bla bla. Yes, jag vet, okej. Okay. Har vi något mer nu i frågan? Det ser väl inte ut som det, va? För vi har väl inga goddess chests eller så. Jag funderar på, vad är han då? Där borta är han. Vad heter han? Gondo, just nu. Har vi något vi kan uppgradera? Vi kollade det för inte så jättelänge sedan i förra avsnittet, tror jag, men... Nej, inte där. Sacred Shield då? Nej, vi behöver en till skull. Och bombbag, också skulls. Ja, vi har ingenting. Ja, ja. Då gör vi väl så att vi sticker tillbaks till... Till Fledge på natten. Så vi ska se, vad var vi då? Det är väl där borta, just det. Hur kommer vi dit snabbast? Ja, det är väl bara springa egentligen. Inte så
mycket svårare än så. Men ja, så den här potionen borde ju liksom ge honom lite mer styrka då, så att han kan ja, jag vet inte, bli starkare eller någonting. Jag vet inte riktigt varför han vill det, men ja, det är klart han ska bli riddare, så det är väl bra om han är stark. Men nu ska vi se då, kan vi sova i hans rum med frågan? Vad är han egentligen? Fledge? Jag tror inte han är här just nu, men om vi bara gör så här så borde han ju dyka upp, tycker jag. Vi prövar. Wow, sådär. Jajamän. Här är han igen. 5, 6, 7. I just need a breather. Link, what have you got there? Is that a stamina potion? I don't suppose you'd let me have that, would you? Take it. Really? Thank you. I owe you one. Mm, varsågod. Oh yeah! I can feel my muscles perking back up already. It's just that, at this rate, I don't know if I'll ever get strong and burly. Try your best. Right, that's exactly what I need to do. No more whining. I need to push myself. Thank you, Link. I'll make you proud. You'll see. I'll be super burly in no time. Okay, back to training. Come back soon so I can show you the new me. Just det. Ja. Så come back soon. Jag vet inte vad han menar med det riktigt. Ja, vi får väl komma tillbaka till något annat avsnitt antar jag. Så får vi se om han om han har blivit hulken liksom. Men ska vi kolla den här questen med eller? Vänta, nu vet jag inte vad jag gör riktigt. Oh, wow. Vänta, jag tror inte jag har sett det innan. Här sover han. Stupid pivot. So much hate for you. For crying out loud. Just det, han är arg på Pipit. Han tog hans girl liksom. Har vi något här eller? You really shouldn't open other people's cups without permission. Nej, just det. Men det är lite kul att han har en boxningssäck här med Link på. Och så en tavla på sig själv såklart. Ja. Han är ju lite speciell, Groose. Kan man ju säga. Men vi kanske ska avsluta nu egentligen, jag vet inte. Kanske borde sova först dock. Ja, jag tycker vi gör så faktiskt. Eller vänta, borde man inte... Jo, man måste nog sova först. Until morning. Sen får vi använda våran Amiibo då. Så hamnar vi precis där vi vill. Den är ju rätt smidig den Amiibon alltså. Annars hade man ju behövt liksom åka med Loftwingen dit. Och det är ju, ja... inte det roligaste kan man ju säga. Men vi sticker ut. Vad gör man det? Jag glömmer alltid. Här borta är det. Då gör vi så. Och så ska vi fråga... nej, vad heter den? Inte Navi. Fi. Om vi kan använda Amiibon. Sådär. Kom igen. Så är det. Yes. Då åker vi. Ja, det är ju en... en riktigt nice funktion alltså. Men ja, tack så mycket för att ni kollat då. I nästa avsnitt så ska vi väl... ja, vi ska väl åka efter skeppet då som är där någonstans. Och så ska vi väl... ja, hitta Nehru's Flame då. Så om ni gillade videon så ger ni en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!